Hallå, hallå allihop och välkomna tillbaka till Farming Simulator 25 med mig Farmboy 88. Ja, jag är på väg och ska köra traktorn till ett kontrakt. 8000. Inte jättemycket, men det är pengar i alla fall. Det är mer pengar än vad jag hade innan. Det är väl lite det som är min plan, om vi säger så. Vi ska även leverera en massa havre planen också. Så vi har en del att göra, om vi säger så. Vi ska till fält 61. Frågan är vad som blir smartast att köra. Vi ska upp här i alla fall. Det vet jag. Vi ska. Ja, nej, sagt, jag vill bara komma dit, sätta en arbetare i jobb så vi kan börja på med det som faktiskt kommer generera oss pengar. Sen kommer vi hoppa ett par dagar. Jag kommer göra lite grej off cam. Allt bara för att vi ska se och känna att vi gör någon form av progress. Kunde kört ner där, men jag vet att det är en ganska brant backe, så låt det bli det. Jag tror jag tar vänster här uppe mellan 59 och 62 istället. Så in här. Jävlar. För det ska ju vara i nederkant där, ja. Det är det fältet där framme. Jag tycker ändå att, med tanke på att jag har 140, nästan 142 000 på kontot, att det går bra för oss just nu. Det kunde gått bättre, men det kunde också gått mycket sämre, om vi säger så. Och som sagt, jag struntar i att arbeta och göra detta jobbet. Det är liksom bara för att tuta och köra. Så. Vi ska koppla av. Tror inte vi kopplar av plogen i alla fall. För jag har byggt en verkstad. Så jag tror det är dags att reparera maskinerna och plogen och liknande. För det är grejer som går hela tiden. Det används konstant. Så att jag. Så. Ska vi se. Ja, ni ser ju själv. Skicket värdelös. Reparera. Reparera. Kan vi anpassa den på något vänster? Kan vi. Ja. Skulle kunna göra det till en 100, eller 225 hästas. Jag tror vi gör det. Och så breda däck med vikter tror jag vi kör. Så, visst det är 31 000, men jag tror det här kan bli kanon i alla fall. Så. Då är ju denna fit for fight. Vi har lite mindre pengar bara, men det får vi stå ut med. Havren kommer ju generera en hel del. Tänker vi kör väl bort han här till ett annat jobb då. Men vi kommer behöva ha igång jobb hela tiden nämligen. Har vi något bra plöjjobb? Vi tackar ja till det här plöjningen. 5000 spänn. 57an eller nej. 79an. 5000. Det är faktiskt bättre än vad vi hade innan. Om jag får säga det själv. Jag vill se om jag kan få till detta. Så. Nu hoppas jag att han sköter sig. Och att han beger sig dit på egen hand. Går inte att nå målet. Du kör rakt fram och sen följer du vägen.
vad är i den ekvationen var han inte begrepp? Så då. Vi gör ett nytt försök då. Får vi väl ta den stora vägen då? Antar jag. Så. Jo då, nu kör han för glatta livet. Härligt. Vi hoppar in i våran duts. Vår lilla dutsfär. För nu ska vi äntligen se vad havret kan vara värt. Jag såg också en kommentar på den här lilla grejen som var i vägen när jag satt ut bikuper. Ja just det, jag har sålt John Deere. Och lämnat tillbaka Marcy Ferguson-traktorn. Så jag försöker minimera utgifterna. Jag försöker göra. Och maximera inkomsterna. Så. Det är väl så man får göra om man vill tjäna några pengar här på gården antar jag. Nej men sagt, jag har sålt John Deere'n. Jag har lämnat tillbaka MF'en. Så nu har vi egentligen inga lista maskiner med en redskap och liknande. Men det är också planen att köpa loss lite sånt där och bli mer jag äger allt gård. Helt enkelt. Ska vi se. Nu vet jag inte vad det var som hände där. Men jo men han kan tömma det ja. Kunde vi dumpa till hönsen direkt egentligen. Men är jag så fel ute? Okej. Det här går ju helt underbart känner jag. Bra början på denna, det här lilla avsnittet. Så där. Jag har kört en hel del off-cam, som ni kanske förstår. Backade jag, eller körde jag för långt? Så. Vi ska ha havren. Skulle haft en större vagn. Känner jag. Men nu har inte jag det. Så jag får vara nöjd med den utrustningen jag har helt enkelt. Synd att vi inte kan ha fler hönor. Vi hade velat ha väldigt många fler höns. Så jag hade. Ska vi se. Då ska vi upp dit. Så. Vi ska upp mot fält 27. En bra betebott. Men å andra sidan, med tanke på det havrepriset som är, så är det så värt det. Så jag kör bort dit, så ses vi strax. Ja, då är vi alldeles strax framme. Vi ska ner här. Så ska det vara en säljplats här vid. Om jag minns rätt, eller vet rätt. Och det är det med. Härligt. Jo, det jag skulle säga där om bikuporna vid. Där var ju en collectible. Så det var ju liksom 10 000 inkomst. För absolut nothing. Så det är ju skitbra. Jag vill säga. Hur mycket vi får upp på 8 000 liter. Vi fick upp 15 lök. Det är absolut inga dåliga pengar. Tvärtom. Det är väldigt bra betalt. Så jag tänker lite att jag sticker och hämtar lass nummer 2. Så jag gör. Och så ses vi alldeles strax igen. Så stannar kvar. Så där ja. Då är vi redo för lass nummer 2. Och jag ser att mina arbetare, de gör stor nytta. Det gör de. 83% på ett halvjobb och 12% på plöjjobbet redan. Så det är ju jättebra. Och då borde vi få in 15 000 till ungefär. Vilket gör att vi faktiskt har råd med en bra planteringsmaskin. I alla fall min plan. Jo då, 15 in.
Så vi kollar vad de har i planteringsmaskinen som jag kan vara intresserad utav. Jag funderar på den här. Lagom arbetsbredd. Kan så allting vi behöver. Inte allt för dyr. Samtidigt 6, nästan 7 kontra 9 meter. Skiljer ju ändå 20 000 på dem. Vi kör på denna. Så. Kanon! Nu är det dock som så här sen är att jag har lite off-cam att göra. Så nästa gång vi ses i detta avsnittet då är det vår. Då är det dags för oss att börja tänka på vårbruket. Så stanna kvar så ses vi till våren. Ja, nu är faktiskt våren här. Och med det en massa vårbruk. Vilket är härligt. Jag håller på och ska köra några balar till våra kor. Så jag ska. Eller våra bufflar är det ju. Men även där händer det grejer. Tro mig. Okej. Det kanske inte går med den att köra. Och då är ändå en bakvikt. Men det känns ändå som att den är lite för liten för det här jobbet. Bara sån här. Vild liten chansning. Känns det som. Vi har som sagt ett vårbruk att ta hand om. Med sådd. Jag tror inte att vi behöver harva innan. Men det är det här fältet till höger här vi ska börja så på. Och tro det eller ej, men vi ska faktiskt odla solrosor tänkte jag. Det är min lilla plan i alla fall. Så. Och inte nog med det. Vi har fått småkalvar. Kolla. Visst är de söta? Är det? Okej, det är 2 månader sedan vi fick dem, men. Kolla hur söta de är. Kolla det där som skuttar i skogen där. Härligt för dem. Så vi fick 25 kalvar. Ser ut som en golden retriever. Men 25 kalvar har vi fått. Så vi har 50 djur sammanlagt. Det känns som en ganska bra summa att börja med. Ska vi se. Ska ställa plogen tänkte jag. För den behöver vi inte just nu, utan den här traktorn kommer vi sätta en arbetare på att köra ut gödning på vårt fält. Eller blytgödsel om man ska vara helt ärlig. Så. Medan vi själva sticker iväg och hämtar planteringsmaskinen. Fyller på med utsäde. Så borde det vara ganska lagom för han att helt enkelt göra färdigt jobbet. Eller ja, han kommer göra färdigt jobbet, men han borde ha kommit så pass långt så att vi faktiskt kan börja på att så är det jag menar. Skulle behövt fodra kossorna också. Eller hönsen med egentligen. Det tar vi när tid finns. 61 000 har vi på kontot. Absolut ingen illa summa. Kör lite pupu. Och nej, hon börjar i mitten. Hon kommer börja i mitten, ja. Nu kommer hon backa. Back eller back eller back. Jodå, någon nytta gör det. Så vi hoppar in i vår andra traktor. Så att vi har. Och så hämtar vi planteringsmaskinen. Jag tror att det fältet får sig en skvätt gödning nu väl. Jajamän, första laget kommer komma där.
Det fältet har redan ett lager, så där ska vi bara ett till egentligen. Så det är skönt det. Och flytgödslet är ju ändå gratis. Så det är ju bra det. Hönsen, inte jätteproduktiva, men samtidigt är det bara 30 stycken och de har ingen mat. Så jag får väl skylla mig själv där med, antar jag. Skulle varit kul att byta ut hönsen mot några andra djur. Jag funderar på får. Och jag har en fårhage över hela det området. Det hade varit kul. Ull är säkert väldigt bra betalt med. Hoppas jag. Så ja, lite sådär är det. Är inte det här vårt fält? Nej, jag blev lite orolig. Vad är det jag har sått där som jag inte ska ha? Men ja, det var ju tack och lov inte vårt fält. Än. Vi kanske köper loss den. Jag vet inte. Det märker vi. Så att vi har. Jag har servat maskinerna. Gjort en del kontraktsjobb. Eller inte jag, utan satt en arbetare på dem. Jag har varit lite sådd och lite sånt där. Små pill. Jag vill se. Där har vi ju en säck med utsäde. Eller en pall rättare sagt. Så det borde vi kunna nyttja nu, tänkte jag. Om jag är så pass duktig på att backa bak det här ekipaget, det vill säga. Men det borde jag nog vara. Men jag ska inte svära på det. Jo då, det fyller på. Så. Och som sagt, vi ska ha solros. Det hade varit snyggt med ett solrosfält precis vid gården och kolla ut Sunflower Farm. Eller vad vi nu döpt den till. Ingen aning. Den har nog inget namn vad jag vet. Men som sagt, vi kommer ju behöva vänta på att arbetaren blir färdig. Med att ta ut gödsel på det fältet. Det lär ju ta en liten stund, tänker jag. Och detta här är ju mer eller mindre redo för att sås. Skulle kunna så det här fältet. Men där vill jag ha majs. Ja, vi får vänta på att arbeta. Så enkelt är det. Jag får stilla mig lite, även ifall jag är väldigt spänd på att se hur solros och hela den biten ser ut i FS25. Det går nog ganska fort det där. Vilket gör att jag under tiden kommer ägna mig åt att fora höns. Fora höns. Jag tror inte... Så, ja. Han har börjat på yttervarvet. Så jag kommer i princip att bara fora hönsan. Jag vill ta denna stora traktorn då. Även om den är lite för stor för det där lilla jobbet. Så den här. Hade varit gött med en lite mindre traktor, men jag har tyvärr inga pengar till en liten traktor. Det är det. Pengarna jag har kommer jag behöva till annat, känner jag. Samtidigt, om jag ska sälja, nu får jag tänka här lite. Jag skulle kunna sälja av hönsen, sälja allting här och smacka upp ko, hästar, grisar, får. Och smacka upp till får helt enkelt. Det hade ju gått. Tänker jag.
Jag får suga på den karamellen. Så får jag. De får vara kvar där. Jag låter arbetaren köra färdigt där, så ses vi alldeles strax. Ja, nu var arbetaren färdig med det här jobbet. Skönt det, så vi kan komma igång och göra nytta på riktigt. Så det blir intressant att se vad skördebonusen blir. För jag tänker, nu är det ju både plöjt och allting. Och skördebonusen borde vara rätt okej, tänker jag. Jag har ingen aning om hur mycket utsäde det kommer gå för oss på detta jobbet. Men det märker vi. Jag tror vi gör så här. Nej, fel håll. Vi ska framåt. Inte bakåt. Vi ser. Och så får vi då börja... Ja, börja väl här vidare antar jag. Nu ser jag. Det där var ingen bra början, det kan jag ju säga. Så. Naja, det löser vi. Jag vill bara få yttervarvet gjort så jag kan kötta på cruisen. Så det bara är för mig att chilla och ta det lugnt. Jag ska soffa det här fältet. Jag tänker att vi kör lite timelapse, så ses vi alldeles strax och stannar kvar. Snart färdiga med detta. Två små remsor kvar bara. Hade jag nog kunnat undvika med att använda GPS. Men nu gjorde inte jag det. Så jag inte gjorde. Jag tyckte inte att jag behövde GPS. Vilket jag antagligen hade behövt. Men nu var det ett val jag gjorde. Punkt. Vi ska se vad vi får i skördbonus. Jag tänker, vi har gjort allt utom kött ut kalk på det här fältet. Tror jag. Eller körde vi ut kalk? Det var nog på det förra fältet vi körde, eller det andra fältet vi körde kalk om. Så vi har kalk kvar som skulle behövt ut. I övrigt har vi mer eller mindre gjort allting för att bättra på skörden. I alla fall vad vi kan göra för stunden. Så det ska bli lite intressant att se vad vi har i skördebonus här. Så. Jag kommer ju ringvälta detta såklart. Det är nästan givet att vi måste göra. Men jag är fortfarande lite för nyfiken på skördebonusen. Så. Behöver inte gå in i maskinen. Ska vi säga här. Vi har en skördebonus på... Ja, 57%.
Behöver kalk, behöver vältras, det vill säga ringvältas. Så vi hoppar väl in i vår dödsfar. Kopplar ringvältan. Kopplar av vikten. För den behövs även om man kör med en boll bara. Så jag funderar på om detta är rätt traktor för oss eller icke. Bara för skojs skull. Nu ska jag inte göra det, men bara för skojs skull vill jag se vad vi hade kunnat få om vi sålde den. Vi hade fått 86 000, så en 100 000 hade vi haft. Ja, säg en 150 000. Vad hade vi kunnat få för 150 000? Den. Men det är inte det jag är ute efter. Men en medelstor traktor hade varit nice. Ja. Alltså jag vill ju testa Kubota-serien. De ser skitfrän ut. De gör. Det där ser inte illa ut. Tre punkt fram. Frontlastarfäste. Kubota. Åtta upp den till max. Jag har pratat 200 hästar för 172 000. Det är inte jättemycket. 50 km i timmen i maxhastighet. Alltså det är bra lockande det då. Annars är det väldigt lätt hänt att jag fastnar i samma traktorer hela tiden, ni vet. John Deere och liknande. Så. Eller Dotsfar, Fent. Men som sagt, jag vill testa lite annat. Och Kubota har ju ganska stor marknad. Det har de. Så det hade varit kul att testa dem. Bra då. Och vi ser. Ska vi veckla ut den här innan vi kör ut på gärdet? Om jag sedan gör det ska jag kolla en gång till bara. 60% skördebonus. Där det är just att 100%. 50. Så 50%. 57. Tror jag till och med det var. Så då är ju frågan vad det ger när vi har ringvältat. Det borde ju ge en hel del, tänker jag. Jag ser. Det bör man kan använda hela bredden. Ja, och 5%. Låter inte mycket, men det är mycket. Så där. Och så här så använder vi i stort sett hela arbetsbredden. Oh då. Det blir alla tiders detta. Ska vi se. Ja. Så här. Då blir det lättare för mig att se med. Och här ska vi på ett lager gödning sen. Så fort det har kommit upp ett steg. Är ju tanken. Det som är bra är att vi får bort alla småstenar. Vilket verkar vara det enda typ av sten som finns på detta fältet. Så det är ju skönt det. Så där. Ja, jag ska ringvälta på här. Jag håller på att harva på, men det är ju inte harvning jag gör. Men jag ska kämpa på här, så jag alldeles strax tillbaka, så stanna kvar. Ja, då börjar vi bli färdiga med detta också. Så gödslat, sått, ringvältat. Det är nog rätt bra jobbat på så här en förmiddag. Eller eftermiddag visst. Det ska vi ändå vara stolta över. Vi har en annan grej vi ska göra med. Innan
Vi kan quit it for the moment. Vi behöver köra iväg lite buffalomjölk, tänker jag. Så. Ska vi se här. Om vi kan göra det. Här vi. Jag gillar inte att dra däcken så i backen. Så jag inte gör. Och den här ringvälten kommer vi behöva mer sen, tänker jag. Vi har ju ett fält till vi ska så. Men det kan vi inte göra i mars, utan det får bli i april, för det är majs. Frågan är, kommer jag klara av det där? Undrar ni vad jag syftar på? Jo, om jag kommer klara av att backa med vagnen på det där jobbiga sättet. Vad jag göra? Vi har en viktig vägen där. Så jag får komma in från andra hållet. Och jag har precis lärt mig att backa ifrån det hållet där vikten står, så att ja, det ska nog gå bra. Hoppas jag. Jag börjar ju få lite kläm på det i alla fall. Hoppas jag. Tycker jag. Ja. Nej, jag vet inte. Men jag antar att det kan vara mycket värre än vad... Ska vi se. Eller. Ditåt ska vi. Det var lite mer rattutslag då, antar jag. Ja, vad ska man säga? Tillräckligt nära i alla fall. Snyggaste backningen. Nej. Behöver öva lite mer på det där, om jag ska vara helt ärlig. Kan jag inte förneka. Men det viktigaste är väl, antar jag, att jobbet blev gjort. Jag är lite nyfiken på det här med får. För det jag tänker är att hade vi haft får? De äter gräs och hö. Men hagen är full med gräs, och det borde räcka med att de äter det i så fall, tänker jag. Vilket hade i så fall gjort att vi hade fått en väldigt bra inkomst. Typ sådär 8 månader om året, 8-9 månader om året. Utan att behöva betala för foder. Tänker jag i alla fall. Sen vet jag inte om det är så, men det borde vara så, tycker jag. Sen måste jag säga att jag tycker det är lite dåligt att man inte riktigt ser vad som är collect. Alltså, det är inte uppenbart vad som är en collectable eller inte. Det är lite synd. Liksom, den där trumman kan vara en collectable. Nu tvivlar jag ju på det, men... ja, 25 000 in där. Och nej, det är ingen collectable. Då antar jag att den dumpen inte är det heller. Nej. Kamerabevakning. Bäst vi drar. Så där. Ja. Till nästa gång vi ses ska jag ha tagit ett beslut om fåren. / hönsen. Hur vi ska göra med det där. Så då får ni ju klarhet i den biten i alla fall. Food. Vilket kan vara ganska skönt. För sagt, det är någonting jag vill testa och hålla på med här i farming 25. Nej, jag vill ju testa det mesta, om jag ska vara helt ärlig. Men jag måste börja någonstans. Och just nu får ordning på gården. Undra. Där nere ser ut vad som ställer skulle kunna vara en collectible. Nej. Tyvärr inte. Nej. Det kunde varit, men var inte.
Om inte hela skjulet är en collectible, men det tvivlar jag ju starkt på. Så att jag gör. Nej, men som jag sa, till nästa gång vi ses kommer jag att ha tagit ett beslut om hur vi ska göra med fåra eller inte. Och vi kommer ha ett fält till att ta hand om. Vi ska väl även försöka få in lite mer cash på gården, tänker jag. Samtidigt är det synd det jag sa med hönsen, men det är väl som det är. Så. Men nu ska min gubbe in och äta lite. Så jag säger tack för att ni har tittat. Glöm inte att göra tummen upp. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Så ses vi snart igen. Hej!